VM-guld till Isabelle Haak! Och VM-guld till David Åhman och Jonathan Helvig. Det här är Vollekanalens Weekly Update! Mm. Hej och välkomna till en långt försenad men extremt vältajmad säsongspremiär för Weekly Update som den här veckan rivstartar, lite casual, med ett par VM-guld. För det blev guld till Isabelle Haaks bank och revansch mot italienska Conegliano efter finalförlusten i Champions League tidigare i år. Klubblags-VM, som avgjordes mellan tre europeiska lag, två från Sydamerika och ett från Asien, slutade med en heleuropeisk final över fem set där Isabelle Hak var en starkt bidragande orsak till segern med sina 28 individuella poäng. Hak utsågs också till såväl turneringens bästa högerspiker som MVP. Och i en annan del av världen avgjordes U21-VM i beachvolleyboll där David Åhman och Jonathan Hellvig tog sig ända till final utan en enda setförlust. Svenskarna tog sig obesegrade genom tre gruppspelsmatcher och tre slutspelsmatcher för att nå finalen, även om setsegrarna satt långt inne i vissa fall. Väl i finalen ställdes Åman och Helvig mot italienska Gianluca Dal Corso och Marco Viskovic, som inte oväntat visade sig vara turneringens svåraste nöt att knäcka. Finalmatchen blev en tresättare där svenskarna många gånger hade svårt med Dal Corsos stora block. Men när man till slut kunde hitta andra utvägar kunde David Åman och Jonathan Helvig avgöra finalen på fjärde matchbollen i avgörande set, som slutade 17–15 i svensk favör. Och från sydligare breddgrader tar vi oss hem till Sverige där elitserien har spelat sin sista omgång innan juluppehållet. Så här gick det i herrserien. Falkenberg-Floby 2-3 Lund-Hylte-Halmstad 0-3 Uppsala-Rig-Falköping 2-3 Habo-Örkelljunga 3-0 och Södertälje-Sollentuna slutade 2-3 och det ger den här tabellen efter drygt halva serien. Hylte Halmstad i topp före Falkenberg med endast en setförlust på hela säsongen hittills. Medan det är jämnt så det förslår om placeringarna 3–7. I damserien gick det så här! Värnamo–Gislaved 3–2. Iksu–Hylte Halmstad 0–3. Örebro–Rig–Falköping 3–0. lindesberg Solentuna 1–3 och Lund, Linköping slutade också 1–3. Damserien toppas även den av Hylte Halmstad strax före Ängelholm och Örebro och även här finns ett mellanskikt av lag som slåss om placeringarna. Och med det så inleder vi Weekly Update-säsongen med att ta jullov. Ett nytt Weekly Update ser du den 10 januari. God jul och gott nytt år!